Tjena, Dennis Westerberg här. Jag hänger på ett hotellrum i Malaga av alla ställen. Och nu, just nu när jag sitter här så tänkte jag säga några ord om just nu. Alltså den enda stund som faktiskt finns nu. För nu är ju faktiskt den enda stund som överhuvudtaget existerar. Eller hur? Och det är ju lätt att förstå, för det finns ju ingen annan stund nu. Det betyder ju faktiskt att alla upplevelser vi har av livet skapas ett nu i sänder. Ett nu ersätter ett annat nu. Så allting vi ser, hör, luktar, smakar och känner, det är ju någonting vi upplever nu. Så om den enda stund som faktiskt finns är nu, så innebär det ju att framtiden inte finns. Det innebär ju faktiskt att ingenting av framtiden existerar överhuvudtaget alls. Nu alltså. Och inte för att jag säger det, utan för att det är ett faktum. Det är ju sant. Och det var faktiskt sant innan jag sa det också. Alltså nu. Så vi kollar riktigt nu, så kan vi, alltså nu, kan vi kolla om framtiden finns. Vi kollar, nästa år finns det nu. Nej. Nästa vecka finns det nu. Nej. Nästa veckas möte, du vet det där viktiga, finns det? Nej, det finns ju inte heller nu. Morgondagens möte, nej det finns inte heller. Men nästa stund, nu finns... Det är lätt att förstå egentligen att framtiden inte finns, eftersom den ännu inte har hänt. Men ibland blir man förvillad, för det verkar som att framtiden finns nu. Om man tänker på den. Men pass på, det är ju inte framtiden man kommer åt om man tänker på den. Inte ens som man gör det nu. Det enda man kommer åt är ju det egna tänkandet och det pågår ju nu. Och det är viktigt att komma ihåg att det enda det är ju en tanke. Som verkar verklig just när man tänker den. För man verkar ju komma åt framtiden när man tänker. Man kan ju se det, man kan ju höra det, man kan smaka det, man kan lukta det, man kan känna den. Fast vad är det man luktar, smakar, hör och känner och ser? Jo, det är kanske vilken tanke som pågår just nu. I det egna sinnet. Och så får man inte glömma bort att det enda det är ju bara en tanke. Men det här är faktiskt inte det allra bästa. Utan det allra bästa att inse det är ju att detsamma gäller det förflutna. För det gosiga med det förflutna, det är ju att det inte händer nu. Ingenting av det förflutna händer ju nu faktiskt. Mer än om man tänker på det. Men vänta lite, är det förflutna som man upplever nu när man tänker på det? Hon om inte det också är bara en tanke. Men vi kan ju kolla om det förflutna finns nu. Förra året finns det nu. Nej. Förra månaden finns det nu. Förra månadens möte. Förra veckans möte. Finns det? Nej. Morgonens frukost. Finns det nu? Nej. Du vet det där förra nu finns det? Nej. Det enda som finns är ju nu. Så det enda sättet på något vis att komma åt det förflutna är om jag tänker på det. Men är det förflutna jag kommer åt när jag tänker på? Undrar om det inte bara är en tanke nu. Så om det verkar som jag kan se mitt förflutna nu, så kanske det beror på att jag tänker kring det. Och det enda jag ser är en tanke. Det enda jag hör, det enda jag smakar, det enda jag luktar, det enda jag känner av det förflutna är just en tanke nu. Och det enda det är en tanke som verkar verklig när jag tänker den. Men det är faktiskt sant att det är ingenting av det förflutna existerar nu. Inte för att jag säger det, utan för det är ett faktum. Och nu tänker du, han är ju lite blåst den här killen. Och någon annan tänker, nej men det är ju inte alls, det här är helt fantastiskt. Och inser det han säger, och någon funderar på, hon om jag inte ska ha en glass. Och någon tredje funderar på, fan sitter han där i Malaga för? Va? Har han inget bättre för sig? Men det är ett faktum att den enda stund som finns är nu. Och det enda sättet att komma åt den här stunden är att tänka på den. Men pass på, det är ju inte den här stunden man kommer åt ens när man tänker på den. Det enda man kommer åt är ju det egna tänkandet. Och enda det är en tanke som verkar verkligen när man tänker den. För man kan ju se, höra, smaka, lukta och känna det man tänker. Och tänk på det. Det innebär att världen skapas från insidan och ut och inte från utsidan och in, som jag tänkte förut. Fast hur ska man tänka? Undrar om det spelar någon roll vad man tänker, om det bara är en tanke. För om det bara är en tanke så kan man ju tänka vad som helst, eller hur? Det spelar ingen roll vad man tänker om det bara är en tanke. Ja, men jag vill ju inte ha mörka tankar. Varför då? Det är bara en tanke. Ja, men jag vill ju inte ha tankar av svartsjuka.
Varför då? Det är bara en tanke. Men jag vill inte ha tankar av ilska. För då blir jag arg. Fast det blir jag ju inte om jag fattar att det är en tanke. Så det innebär att man kan tänka vad som helst utan att man behöver reagera på det. Agera på det. I den stund man fattar att det är en tanke. Men det innebär att... Vad händer när man inte tänker? Hon om inte allt det vi söker just finns bortom tänkandet, i mellanrummet mellan tankarna, ur vilket tankarna kommer, från det liv vi har inom oss. Ja, det var bara en tanke från Malaga. Ha det gott, hej!